Jag heter Cecilia Lind och kommer från Lund från början. Jag är kyrkomusiker i Sölvesborgs församling. Jag började med musik när jag var 8 år. Började jag spela i Lund, tog pianolektioner. Men innan det så älskade jag ju att sjunga. Och jag höll på så mycket så att min mormor tröttnade på mig, så jag kan inte få slut på ungen. Familjen hade ett stort konstintresse och kulturintresse överhuvudtaget. Och mamma var väldigt musikalisk, hon älskade klassisk musik och ville att jag skulle lyssna på det. Och sen fick jag börja spela då. Så att det var väl så att det fanns i familjen ett intresse för det. Och när jag var 12 år så bestämde jag mig att jag ville bli kyrkomusiker. För då körde vi förbi Dalby kyrka och då säger min pappa så här: du kan ju bli kyrkomusiker, för de jobbar bara på söndagarna. Så det är ju ledig hela veckan sen. Och det tyckte jag ju lät jättetoppen. Sitta där och spela hela veckan och sen spela i kyrkan på söndagen. Så det blev det. Det blev det sen också. Jag började faktiskt på musikskolan när jag var 16 år. Och jag gick i pianosolistklass i 2 år. Och sen gick jag över till kyrkomusiker, för jag insåg det att det var pianosolist. Det passade inte mig. Min familj består av Bengt som var vaktmästare här tidigare i kyrkan. Och så har jag 2 söner, Christian och Kristoffer. Och vi har en gård lite här utanför stan. Och där har vi haft får i många år. Och jag är väldigt glad för djur också. Så att vi har höns och katter och lite hyresgäster också som bor där. Jag vill presentera Ali som en av mina elever. Ali kom från Afghanistan 2015 som ensamkommande flykting. Du älskade musik och du ville hemskt gärna spela klassiskt, men du kunde inte noter. Mm. Och då gjorde vi så här när du kom till mig att jag spelade lite långsamt i förväg några takter. Och sen lärde du in det och så kom du nästa vecka, så tog vi några nya takter. Och så fortsatte vi så vi har hållit på ett år. Sverige 2015 och musik var alltid min största intresse, för att så när jag var barn jag lyssnade mycket på klassisk musik och jag tycker om Beethoven, han är min idol, Beethoven. Så, jag tänkte att jag ville så spela piano, för att det är min så det är min dröm att spela piano, så jag kom till Cecilia och frågade henne om hon kan hjälpa mig att spela. Hon är jättesnäll och hon har mycket tålamod. Så det som jag märkte att hon har väldigt mycket tålamod, för att ibland är det svårt för mig att lära mig vissa stycken, så hon vill kämpa väldigt hårt. In på ett år så lärde han in hela tredje satsen ur Beethovens månskenssonat. Och det var fantastiskt gjort, tycker jag. Sankt Nikolaus kyrkas orgel från 1967.
Och då var Einar Strövik organist här i stan. Och den orgeln har ju nu funnits här i 50 år. Och jag har haft glädjen att få spela på den och öva nästan varje dag här. Lite attiraljer som skulle till när vi gjorde musikal om ungdomarna. Jag hoppar från det ena till det andra. Där är en musikal som heter Maskeraden. Det handlade om naturen och att vi vill överleva miljöförstöringar och allt sådana saker. Då jag har sytt mycket av de här dräkterna också, men jag ska skryta lite. Hela källaren är full med utklädningsattiraljer till sådana här musikaler. För det var väldigt populärt när man lyckades samla barn och ungdomar. Här är en bild där jag började med ungdomskören. Jag var 24 ungefär. Och där har vi ungdomskören. Sjöng alltid på lördagar här klockan 18 varenda kväll. Klockafar ska allt bestyra. Jo, man har lite mer att göra än bara spela på söndagarna som sagt. Krimon började när jag var i London och spelade cembalo, så började de lite själva och öva, för att jag hade, när jag kom hit så fanns det en kyrkokör, men den var väldigt svår att hålla därför att det var så olika kunskaper i den kören, så det var svårt att hålla ihop den helt enkelt, för det fanns några som inte kunde så mycket och det fanns andra som kunde väldigt mycket och ville sjunga mer avancerade saker. Så att när jag kom tillbaka så hade de helt enkelt organiserat sig till en liten grupp. Och då frågade jag om de ville fortsätta under min ledning så att säga här. Och det ville de. Det är två av männen som har slutat, tyvärr. Som har gått över i den andra kören. Och två nya som jag har fått till. Annars är det samma medlemmar. Ända sedan starten, så det är fantastiskt roligt. Jag tonar i min fan. Jag blåste i min pipa. Då kom en liten dula fram. Och nätterna stina. Jag tonar i min fan. Diram, dila, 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 dila. Kammarmusikföreningen i Sölvesborg startade 2001, tror jag det var. Och det har ju betytt ganska mycket för kyrkans musikliv, konserterna här. Att vi har kunnat ha dyrare konserter och finare artister. Och en publik som ständigt har kommit hit just på konserterna. Så det har betytt jättemycket, tycker jag. Vi hälsar RK6-delen som är 7-personer. Jättevälkomna och vi är Sölvesborgs kammarmusikförening. Och då gör vi med en varm applåd.
när jag blir pensionär då ska jag resa till Wien och lyssna på musik så mycket jag kan. Och så kommer jag spela mycket själv hemma. För det har jag saknat. Det är mycket arbete med administration och sådana saker i sånt här jobb. Och öva med andra människor och så spela för mig själv vill jag gärna göra mer. Jag kan väl tänka som jag tänker man hade kunnat få bli 500 år gammal, för då hade man kunnat få höra och lyssna på så mycket musik som man inte hinner med under sin livstid. Annars vill jag inte bli 500 år.